Det är mänskligt att fela, men det är gudomligt att förlåta. Tänk er att inte få uppleva den där fredagsmysen. Fullständigt skita i godnattsagorna. Drömmarna om att vara i en annan fantasivärld överhuvudtaget. Som barn tänker man ofta att livet ska vara väldigt roligt. Man ska ha kul, man ska gå ut och leka varenda dag. Man ska liksom alltid vara på topp. Det finns aldrig några dåliga stunder förutom när man slår sig. När man ramlar och man inte får det man vill ha. Alex och Alexandra har blivit uppfostrade med våld i hemmet. Vi har aldrig sett en sån här kraftig ökning på barnmisshandel mot barn under 6 år. 1980 infördes lagen om att man inte skulle få aga sina barn, vilket innebär att fysiskt våld för att uppfostra sina barn inte ska få existera. Sedan dess har anmälningarna ökat kraftigt. När man var liten så sägs allting vara lättare. Alltså att man ska behöva gå igenom saker, det var ingenting som fanns på den tiden. Alla barn, alla mina kompisar, de hade bra familj, föräldrar som alltid fanns där. De fick vad de ville ha, om det var leksaker som tv-spel. Men alltså, mina föräldrar, de var helt tvärtom. Jag blev utsatt för våld mot mig, som alltså 3-åring, 4-åring. Och mycket av problemen var nog att mina föräldrar drack som de gjorde. Och att hamna på soshem och sen vidare till sosfamiljer som 5-åring, det är ingenting roligt. Och sen bli omplacerad och hamna på olika hem hela tiden. Man hade aldrig några kompisar. Det var alltid jag ensam. Det är nog det som har gjort mig till den jag är idag. Ofta så får man tänka tillbaka och så undrar man, vad gjorde jag för fel? Vem är det som har gjort mig så här? Var det mitt fel? Var det mina föräldrars fel? Eller vems fel var det? Det är ofta så man får tänka. Men egentligen så var det ju ingens fel. Det är bara så det har blivit. Jag hamnade i fel händer. Det var så det blev. Men det är inte hjälp och stöttning man vill ha. Utan frågan är varför just allting har hänt mig. Varför är det just jag som fått uppleva allt det som har gått igenom i mitt liv? Varför vill Gud just straffa mig? Är det jag som gjort fel eller är det jag som är felet? Det är typ de där frågorna som typ vandrar runt i huvudet hela tiden. Sen så typ tänker man också, förtjänar jag att bli slagen? Förtjänar en 4-årig tjej att bli slagen från första början? Det är inte slagen som gör ont, utan märkena försvinner efter några minuter. Utan det är mest efteråt den här känslan. Man får den chocken, den ensamheten och de slagen som kommer in i hjärtat. Jag vet inte hur jag ska förklara det, men det är som inpräntat i huvudet efter ett tag. Kriminalitet och otrygghet är något vi kommer vänta se på gatorna i framtiden på grund av att våra barn växer upp i fel förhållanden. De är våra framtid och vi måste värna om dem. Men om man ser på mitt liv istället så är det ju helt tvärtom. Att bli slagen som 4-åring, att bli omplacerad, omhändertagen, hamna på soshem, fosterfamilj, allt sånt där, det tar på krafterna igen. Det är mycket som händer samtidigt och att ta ansvar som väldigt liten, det är ingenting man ska behöva göra.